och välkomna till Lucky Islands! Cheese! Åh nej! Nej, jag glömde Kit! Jag fick en zombie! Jag glömde Kit, jag hann inte ta Kit. Jag har varit stressad. Ja, jag ska väl komma ut här så kanske jag kan göra ett svärd sen, vi får se. Ja! Nu får inte jag någon Lucky Block för jag gjorde så här. Så att du... Ah, du sitter i en sån! Ja, så nu är ju alla Lucky Blocks borta så att... Ah, nice. Så kan det vara. Så kan det vara. Men du har ett diamantblock kanske. Ja. Ja, du har det. Vi kan byta någonting med varandra. Ifall du har någonting kul att ge så kan du få ett svärd. Enderpearl? Det kanske du skulle gett mig ändå, men nej, du okej, nu slösar jag en enderpearl. Var stack du in i vitten eller? Jag skulle skjuta en zombie med en pilbåge och sen enderpearl istället. Yay! Nej, oj, drake! Jag dör! Jag har ett hjärta. Jag fick en drake på mig. Det går bra där. Men fan får en drake så här tidigt? Vad är det här? Vi ska klara det här. Nej, jag gör ett svärd åt dig, din stackars sate. Har du en bröd? Ja. Kan jag äta den bröden? Ja. I have one hjärta. Nu tittar jag nästan på Endermannen här. Oh. Här ska du få. Ta 10 bröd här. Åh, nu ska jag äta minst 2 av dem. Ja. Åhå. Ett svärd kanske Hen vill ha också. Det hade Hen velat haft. Du kan få den där också. Det där är kul. Varsågod. Aha. Oh, nice. Där då. Ja, men då. Men nu tog jag upp det jag skulle kasta bort. Jag är superrädd för den där draken nu. Den är skitäcklig. Och luktar... Har då våra polare dragit in till mitten idag? Oh, jag kan göra pickaxe. Vet inte. För det är en bro dit i alla fall. Jo, det har de. Det har de. Ja, vi kanske skulle joina dem. Ja, jag ska bara ta lite block här. Ja. Järnblock vet jag att det finns här uppe också. Ah, just det. Där, ja. Så jag ska bara försöka ta mig upp hit. Ja. Har du... Jag fixar blocken. Resurser. Jag tror att det har varit en drake här, eller så har det sprängts på ett annat sätt. Det har varit en drake här. Det var här jag var när jag fick en drake i ansiktet. Den flög ut härifrån. Ja. Fantastiskt. Fick jättemycket skada i min kropp. Vilken bra start vi fick. Oh ja. Verkligen. Fast alla lever i vårt lag, konstigt nog. Ja. Fast de tog ju alla Lucky Blocks, men det ser inte så jävla konstigt. Lull, oh my god, lull! Dog här. Nej, det var den dödade någon. Så där, nu har jag järnblock och shit här. Ja. Så, vad behöver vi? Vi behöver en hel jävla rustning, men det kan vi inte få. Har du chestplate eller något sånt? Jag har chestplate och hjälm. All right. Så var det alltid något. Åh, där nu rörsar draken i mitten här. Sen gör jag... Jag tror det är jättemycket hål. Där åkte en ut. Jag tror det är jättemycket hål i mitten. Jäklar vad den röjer där inne. Jag är inte så sugen på att gå dit längre. Den puttar bort en... jag trodde det var lava, men det var orange. Jaha! Snyggt! Jag har lite guld här till dig om du vill crafta något. Nej, vi kan köra lackerblocksen här och hoppas på det bästa. Okej. Mer enderpearl. Ja. Nej, armor kan man inte få i Lucky Blocken. Jo, med sån där hay bale gubbe. Ah, just det. Du fick jag i blindness. Jag är rädd, jag ser inget. Alla har diamant armor och skit. Ah, jag har speed potion och superpotatis. Ja, det är 3 pers i mitten här. Jag tror jag sticker tillbaka. Jag vet inte vart du är. Jag är i mitten. Du är i mitten idag. Jag kastar potatis på den! Där ser jag sånt att säga. Men då... Kasta till potatis! Jag fick en till! Nej, det är bara Jola. Jag kör. Vad har jag förlorat? Ett liv. Nej, jag kastar! Men vad är det värt? Jag kastar jättesnabb potion på mig själv! Jag är under ön! Jaha! Vill du ha block? Jag är rakt under dig! Vill du ha block? Jag har block! Ja, kommer upp. Där är du! Hej, hej! Hej på dig. Då tar vi lite block här borta. Ja. Jag fick en dragon det, alltså, breath. Det är bara en kvar i varje lag här. Ja, det är det. Och vi är 3. Där kommer den. Ja.
Jaha, då mördar vi. Åh, draken puttar ut mig! Helvete, jag hade Ender Pearl. Fan också. Jag kastade den för sent. Jaha. Do it, kill it. Men, låt mig träffa dig. Nej, jag dör. Jag dog. Det gjorde du faktiskt. Jag träffade inte. Nej, jag såg det du slog, men det var lag som fan. Det kan vara därför. Ja, jag vet inte vad det var. Du ska, ja, då får vi se om vad gör våran kompis då. Han är stel av skräck. Ska vi se vad. Där dog han. Hej då. Nej, draken knuffade ut han så han flög säkert 100 block iväg. Sämst match ever. Vi tar en till. Ja, vi hittar en utan draken. Nu är vi tillbaka. Ohoho. Och jag har valt Random Wand. Och vi hoppas på TNT. Jag tror det blir invisibility. Ja, det tror jag med. Och jag fick slime. Yes! Ja, men den är fan, den är inte dålig. Nej, den är... Men jag kan du gå bort från ansiktet? Lyckas döda några. Jag blir så jävla sur på de här som bara ställer sig mitt i plytet. När de ser att jag står och gräver. Och så ställer han sig mitt i ansiktet. Ja, så slutar man slå då. Ja, det är brutt. Oj, det är sjukt störande. Nu har jag 3 såna här järnblock, så det är bra. Jaha, nice. Jag högg 2 och fick en extra i ett luckyblock. Jaha, fasen vad gött. Jättegött. Jag fick morötter. Ja! Och sharpness 1, stensvärd. Och jag har fått en sån här dispenser med fire charge. Ja, just det. Det är ju min favorit. Nu fick jag shield wand! Bildbåge! Snögubbe! tar vi lite snöbollar bara för att. Ja. Det kan vara bra att ha ibland. Snöbollar är skitbra. Jag gillar dem bättre än bågen ibland. Vovi! Vovi! Ja, det är gött att man kan ha så många och slå så fort. Ja. Vilka har jag? Är det du som är här nere? Nej. Nej, jag är här uppe. Jag har tagit allt på taket. Ah, nice. Nu vill jag gå ner. Tar vi lite båt? Ja. I want it also. Jag har inte en enda armor bit. Jag kan nog fixa lite här. Ja, det hade varit tack. Men du har väl diamant? Nej. Nej. Nej, just det, du tog wand, jäveln! Jajamän! Good old slime wand. Ja, exakt. Hallå? Föda. Jag har stilgrejer åt dig här. Åh, stil! Ja, you know it. Bäbe. Vad skulle jag göra? Flytta grejerna. Ja, jag ska hitta trädet, fixa pinnar, göra svärd, vinna spelet, gå hem som en stolt vinnare. Och ja. Ja, och sen fick det vara bra sen. Resten är så att säga historia. Historia! Det är en sån flygande tant här också. Ja, du. Var ska vi ta vägen? Då kan man tänka sig. Jag har järnbyxor åt henne. Oj, byxor? Slipper jag gå med rumpan bar? Ja, here you go. Och sen kan du ta den här skiten. Fast jag vill ha en yxa kom på av där. Ja. Annars kan du bruka det som du vill. Ja, yxa bara. Just det, tackar. Jag skulle nog också vilja ha en yxa. Yes, ifall du har pins. Jag har bara en pinne dock. Jag hugger sönder golvet. Ja, jag har yxa här. Kan hugga. Ja, just det. Du har ju yxa. Det var ju där du gjorde. Ja. Ein yxen. Morötterna kan du kasta i hörnet där. Så. Dispenser vill jag inte ha. Så. Varsågod för en sån där också. Åhå. Men. Fan. Har du fullt eller? Nej, jag flyger i ansiktet. Men vad är det för ställe du bor på egentligen? Jag är ute på land. Vi bor på land. Vi bor på land. Nu ska jag ta lite trä. Sen tycker jag vi går ut. Ja. Till någon annan så. För att jag gillar inte den här mitten på den här banan. Nej, den går jag fan aldrig till. Den är livsfarlig. Ja, den är alldeles för otrevlig. För mitt spark. Jag gillar när det finns så här logs på kartorna så att man kan få väldigt mycket block väldigt, väldigt snabbt.
Precis, precis. Det är nog det som är meningen. Ja. Just det. Det är så vana man håller i en skift, även fast man står på land liksom. Ja, men då är alltså, man garderad. Ja, jo men det är lite så. Och sen är man osynlig också. Ja, just det. Oj. Så. Yes. Ich habe byggenblocken. Där nere är det Pash. Yes. Ser du där? Så nu går han ut där. När han går ut där och tar lackerblocket, ska vi döda hans kompis då? Ja. Ska vi vänta på det då? Ja, om vi väntar tills han går ut dit. För han är fan, lite vad, rädd för Endermanen där tror jag. Ja. Ska se om han börjar bygga snart då. Det här är jättemysigt. Nej, får jag göra? Nej, han vågar. Men gå ut och ta den där då! Han vågar inte. Men! Nu går med ett varv. Ska vi ändå pröda upp dit då? Till övervåningen? Ja. Det skulle vi kunna göra. De har vatten där så att det går. De kan ta den vägen upp. Just det. Ska vi, ja, men ska vi dra över dit? Ja, gör det. Jag kastar. Så? Det lät ingenting när jag landade. Fy fan skönt. Nej, det lät absolut ingenting. Du crouchar va? Ja. Ja, me too. Är deras? De måste ha en kompis död. Ja. Det har vi också. Eller vi kanske inte börjar med någon. Jo då, det gjorde vi. Det var ja, han som slog det i ansiktet. Just det! Jag glömde bort han så fort för att det var en så jobbig människa. Det gick undan. Jag tänkte nog gå upp på toppen. Ja. Jag stängde av vattnet. Yes, yes. Det är bra det. De märker inte alls att det är någon här då. Nej, exakt. är det du som håller på att ta det upp? Jag är på taket. Här har vi Lucky Block. Oh, järnblock. Den tar vi. Inte för att jag behöver det, men det är kul att ha. Ja. Och sen har vi... Jag har två Lucky Blocks till här uppe. Nu är de på våra nu. Men vad fan! Tror vi. Byggde jag. De måste ändå pearlat. Om jag inte tittar åt fel håll. För att det är... Nej, det är där. Det är okej. Okay. Men det är inget bro över. De måste ju pärlat sig. Ja. Ja, det måste de ha gjort. Ja, men... Och verktyg. Jag börjar på bro här. Den vill ha en liten pilbåge. Oh, potion så trevligt. Det kan vara trevligt. Jag har nästan aldrig lyckats kasta en sån här superspeed potion på någon annan än mig själv. Det är jättestörande. Och sen är jag som springer iväg supersnabbt och ner i ett hål för att jag inte alls är beredd på det. Ja, ja. Nej, precis. Och här ska jag inte stå. Men alltså, vi kan... Ska vi... Traska tillbaka till dem, eller? Jag har börjat på en bro här. Ja, ah, okej. Okay. Så att... Oj! Oh yeah! Fan, vad trädet var nära. Alla slog de i trädet. Nere. De ser oss inte, de tar trä. Ja. Ja, men så bra då. Ja, säg god dag då. Jag har 10 sekunder kvar på shieldwanden. Ja. Jag börjar lite smått här. Ja. De tittar ju inte ens häråt. Nej, jag vet. Tittar jag på en enderman nu kanske, för nu hör jag en arg. De ser inte dig. Ja, det kan vara dem också. Det kan du ha varit. Nu går de in, så det var nog dem. Ja, kanske. Då vart de rädda. Men nu är du fan... Nu, åh, det var ingenting. Jag såg några armoreringar, men det var ju jättegen korta. Där var det slimes. De är där inne, precis innanför dörren. Yes. Då slår jag dem. Gör det. En död. Åh, den andra. Nej! Woven teleporterade och dog när den landade. Jag vet inte vad den höll på med. Men det var vutt och så. Okej, vi har, den andra hade ju ingen aning om vart du var någonstans. Nej. Han bara stod och tittade rätt ut. Där borta. Vänta nu, var det där vi... Där är det någon död. Är det någon som har dött i shieldbonden? Det ligger grejer i den. Ah! Det är shielden där. Försökt skydda sig själv och hoppa ner. Ja, här uppe. Kan vi... Uppe? Ja, här, vänster. Där nu! Där, rakt över här. Oh, really? Ska vi prova? Den shielden ligger grejer i. Är det någon wands, tror du? Jag vet inte. Det ligger en dragon breath. Det kommer här nu. Ja, han gömmer sig där, ser jag. Ah. Här, ta en slime, vet jag. Den blir bra. Den kan du bråka med. Läskigt här. Jag har ju shieldwand.
Ja, jo, det är sant. Vad ska du göra nu då? Dragorex. Vad han inte vet. Man... Det är ju att jag har en pinnhage. Ja, det har du ja! Det vet inte han. Nej. Nu kommer han spolare. Oh, akta dig! Vill inte... Nej! Jag tog slimewanden istället för shieldwanden. Sen när jag tog rätt och var det för sent. Ja, jag blir beskjuten här. Jag har inte så mycket. Det där klarar du, vet jag. Ja, ja, jag har varit med om värre. Jag har aldrig lyckats rädda mig med den där jävla pisswanden. Jag dör bara av den. Och jävla han har full diamantarmor. Yes. Spring! Spring! Ni tar mig aldrig levande! Jag hade ett halvt hjärta där. Det var ingen idé. Fan, vilken tid det ska ta för mig jämt att fippla till med Sheedwonder. Jag förstår inte det. Ja, det är för att du sätter dig i fel slott. Jag hade fingret över ett knapp så att jag skulle kunna trycka jättesnabbt på det. Men så tryckte jag fel ändå. Jag har alltid den bredvid byggblocket. Då kan jag bara scrolla över. Ja, för jag hade den på trean. Jag hade pekfingret på trean så att jag liksom bara snabbt skulle trycka på den. Och så tryckte jag på två i alla fall. Men något bättre kan du scrolla bara. Ja, det är möjligt. Kan man ha den i andra handen och använda den? Ja! Man kan det? Det kan du ha. Men när du ska bygga... Just då vet jag inte vilken den prioriterar faktiskt. Och så missbygger man. Och blir så här som med brödet. Så bara... Och så blir det att man sätter ut wanden istället. Ja. Jag vet inte hur långt det har blivit där. Nej, det kan vi ta reda på, ser du. Ja, du. Då var det klart, säger vi. Ja, det är det. Det var inte våran dag idag, tror jag. Så att vi får prova någon annan dag istället. Fast de tog mig inte levande. Nej, men det är inte mig heller. Nej. För jag dödade mig själv. Det gick så bra så. Ja, exakt. Ni får jättegärna lämna en kommentar. En tumme upp. Glöm inte att prenumerera och kika in imorgon. Så hörs vi då.